Saat Nord Dragon. Jag ville ge åt honom äpple. Vi går och ser dit. Då, när de hade farit, kom Mumfly just tillbaka. Och sen sa han, Mumfly, äsch, du får just dit. Mumfly sa, vart får de? Glömde. Det får de. Ingen Mumin syntes på stranden. Men där var Snusmumriken. De frågade Snusmumriken. Var tror du att Mumintrollet kan vara? I skogen? Hos min pappa. De kan gå och se. Kanske där. Men kanske inte. Jag kan inte veta. Hej då. Alla fort! Kojan brinner. Vi springer. Då, när de håller på att springa bort från kojan, så är de Mumintrollet. De blev så glada! Mumintrollet, var har du varit? Jag har lekt med Snusmumriken. Snusmumriken sa att vi ska gå i skogen. Den gick kuttar.